Välkommen till söndagsgudstjänst här i Sollentuna Pingst. Vi ska börja med att sjunga en sång tillsammans. Så har du möjlighet så vill jag uppmuntra dig att ställa dig upp där hemma. Det kan vara lite enklare att slappna av och höja sin blick på så sätt. Så var med oss och sjung. Jag vill ge dig, och Herre, min lovsång. Jag vill ge dig, o Herre, min lovsång. Jag vill tacka med skönaste ord för din kärlek och nåd som är gränslös. Jag vill tacka för att gott du Det finns ett citat från prästen och teologen Dietrich Bonhoeffer som jag ofta kommer tillbaka till. Han levde under andra världskriget och var del av den motståndsrörelse, den kyrkliga motståndsrörelsen som gjorde uppror emot Hitler. Han slutade sitt liv på ett ganska tragiskt sätt i ett fångläger, dog bara några dagar innan liksom kriget var slut. Men han har skrivit mycket böcker, och det här är ett citat från hans bok Liv i gemenskap. Och det är om församlingen. Han säger så här: den som älskar sin dröm om vad en kristen gemenskap bör vara, högre än denna gemenskap själv, kommer att bidra till dess upplösning. Man skulle kunna säga detsamma om en vän. Den som älskar sin dröm om en vän högre än vännen själv kommer i slutändan bidra till vänskapens upplösning.
Jag tänker att drömmar och visioner är jätteviktigt. Det hjälper oss att hitta riktning och driv framåt. Men jag tänker att det finns ganska mycket visdom här. Vi ska inte liksom älska våra visioner högre än vad vi älskar gemenskapen som den är. Jag ska idag predika över min tredje text från samma kapitel i Matteus evangeliet som jag predikat den här sommaren. Den här texten finns också med i det tal som man brukar kalla för församlingstalet i Matteus evangeliet. Jag går ifrån lite från att det här är inte en liknelse utan mer en instruktion, men jag tycker att den har mycket gott med sig och den kanske predikas kanske inte så där jättevanligt jätteofta. Jesu undervisning i det här församlingsantalet, det riktas genom Matteus, tänker jag, till Matteus kontext. Matteus gör liksom en anpassning av Guds ord så att det fungerar i den kontext som han talar i. Jag tänker att det är inget ovanligt eller märkligt. Det här gör alla evangelisterna. Man anpassar sitt budskap för sina åhörare. Och jag tänker att vi ska göra precis samma sak idag. Vi ska förmedla Guds ord så att vår tid förstår det. Och det gör också evangelisterna. Du kan följa med mig till Matteus 18 kapitel, vers 15-20. Men innan jag läser så samlar vi oss i en bön. Herre, tack att vi får tillhöra församlingen, den här brokiga gemenskapen, Herre. Tack Jesus att det är din församling, att du har en plan och en framtid för den, Herre. Du ser den som sitter i sin husvagn eller i sommarstugan eller hemma den här söndagen, Herre. Låt oss få bli fyllda av din heliga ande den här stunden, Herre. Tack att du vill beröra oss, tala till oss på olika sätt. Amen. Matteus kapitel 18, vers 15-20. Om din broder har gjort dig något orätt, så gå och ställ honom till svars i enrum. Lyssnar han på dig har du vunnit tillbaka din broder. Men om han inte vill lyssna, ta då med dig en eller två till. För på två eller tre vittnesmål ska varje sak avgöras. Om han vägrar lyssna på dem, så tala om det för församlingen. Vill han inte lyssna på församlingen heller, betrakta honom då som en hedning eller en tullindrivare. Sannerligen, allt ni binder på jorden ska vara bundet i himlen och allt ni löser på jorden ska vara löst i himlen. Vidare säger jag er, allt vad två av er kommer överens om att be om här på jorden, det ska ni få av er himmelske fader. Och så den här sista kända versen. Ty där två eller tre är samlade i mitt namn är jag mitt ibland dem. Det första som vi får i den här texten, det är ju en nästan övertydlig instruktion. Är det någon som har gjort orätt emot dig, ja, men då ska du ta det i enrum. Det är det bästa. Ja, men funkar inte det, ta med dig en eller två till. Ja, funkar inte det heller, ja, men då ska du ta det med församlingen. Lyssnar inte personen då, ja, men då kan du liksom släppa det. Jag vet inte vad du tänker, men när jag får en så här, eller läser en så här nästan övertydlig instruktion, så tänker man, den finns där av en liten anledning. Ni vet när man var tonåring och så kom man hem och så låg det ett vitt stort A4 på köksbordet. Och så stod det liksom i stora tecken, detta vill vi att du ska göra när vi är borta. Punkt 1, plocka undan frukosten. Punkt 2, städa ditt rum. Punkt 3, se till att övriga huset också är okej. En sån där lista kommer ju inte bara av ingen anledning. Man kan ju nästan se det stökiga. Och jag tänker precis samma sak när jag läser den här texten. Ja, men den där listan måste ju ha kommit av en anledning. Var det församlingsmedlemmar som
liksom anklagade varandra inför hela församlingen. Tog man inte enrum, gick man andra vägen först? Ja, men jag är ganska glad för en sån här text. För jag tänker att ibland så läser vi liksom Apostlagärningarna 2, den här fantastiska beskrivningen av församlingen. Och så tänker vi att det är bara vi som har problem. Men då får man ju tacka Gud för Korintierbreven och man får tacka Gud för en text som det här som är lite mer nyanserad. Ja, men de hade precis som vi en massa utmaningar. Och jag kan tycka att det är extra vackert att efter den här tydliga instruktionen så kommer de där fantastiska orden som bekräftar närvaron av Gud i den här brokiga gemenskapen. Detta är ju församling. En brokig skara människa, ibland inte bättre än någon annan gemenskap. Men samtidigt bärare av Guds gemenskap, Guds närvaro. Fundera på vad du har för relation till församlingen. Har du en församling som du går till regelbundet? Eller håller du dig på ett bekvämt avstånd? Om man tittar liksom lite mer generellt över Sverige så går ju de flesta svenskar 3 gånger eller vid 3 tillfällen till kyrkan. Det är ju dop, det är bröllop och det är begravning. Och jag tror att en ganska liksom vanlig åsikt är att man kan tänka sig att be till Gud. Man kanske till och med kan tänka sig att bekänna sig till Gud. Ja, men jag tror på Gud, men inte kyrkan. Och helt konstigt är det kanske inte att det liksom är så svårt att bekänna sig till kyrkan. För vi möts liksom ständigt av en ström i media av nyheter om pastorer som varit otrogna. Präster och munkar som gjort övergrepp. Och nu senast kanske den här massgraven man hittade från det förflutna i Kanada från en skola som drivits av kyrkan. Det är kanske inte så konstigt att människor har svårt att bekänna sig till kyrkan. Men i den kristna trosbekännelsen så bekänner vi inte bara tron på en treenig Gud. Gud, Fader, Fader, Son och den helige Ande. Utan vi bekänner också tron på kyrkan. Så här står det. Vi tror på en helig, allmänlig kyrka. De heligas samfund. Detta, tänker jag, är kanske den svåraste doktrinen i trosbekännelsen. Men jag tror att det är viktigt att vi faktiskt bekänner denna. Jag ska förklara lite varför. Jag tror faktiskt inte att man kan vara kristen på egen hand. Men vi behöver varandra. Och jag ska förklara vad jag tänker med några ord från C.S. Lewis. Han är ju en favoritförfattare hos mig. Han har skrivit en fantastisk liten bok som heter Kärlekens 4 ansikten. Den tycker jag du kan läsa i hängmattan i sommar om du har lite extra tid. Han hade några vänner som han levde väldigt nära. Och så vid ett dödsfall i vänkretsen så gör han den här analysen. Och nu får ni lyssna. Hos var och en av mina vänner finns det något som endast en viss annan vän kan locka fram helt och fullt. På egen hand är jag inte stor nog att få hela människan att blomstra. Jag behöver andras ljus än mitt eget för att få syn på alla vänners sidor. Nu när Charles är död kommer jag aldrig mer få se Ronalds reaktion på ett typiskt Charles-skämt. Istället för att få mer av Ronald, nu när jag har honom för mig själv, då Charles är borta, har jag nu mindre av Ronald. Och så fortsätter Lewis och förklarar att vänskapen visar på en härlig återglans av himmelen själv. För den väldiga skaran av helgon som ingen kan räkna ökar saligheten hos Gud. Varje själ ser ju honom på sitt sätt och kommunicerar otvivelaktigt sin unika vision till de övriga.
Du kan inte lära känna Gud fullt ut på egen hand. Utan du behöver andra människor som ser på Gud på lite andra sätt. Och vänder man på det så behöver församlingen din unika blick på Gud. Vi är kallade till att älska den här brokiga gemenskapen som ofta gör fel och går vilse. Men för att det är en plats där Gud arbetar. Och tillsammans så kan vi få en större bild av Gud. Jag tror inte att man kanske ska ta en sån här lista som vi har läst idag och bara tänka att det är så man löser alla problem i alla tider. För vi lever i en helt annan tid än vad de här människorna i Matteus församling gjorde. Vi lever i en annan kultur och vi måste hitta lite andra vägar och det som fungerar hos oss. Men budskapet är inte mindre akut nu än vad det var då. Ta tag i det. Ja, men låt inte det som ligger och skaver vänta. Tiden läker inte alla sår. Ta tag i det. Gräv inte ner problemet. Ta tag i det. Sök den försoningen. Ja, men det kommer göra dig så gott. Vad har du för ouppklarade affärer? Finns det gammalt groll som skaver? Gå inte runt till andra. Ta tag i det. Gå till personen som det gäller. Sök den där försoningen i sommar. Och när du träffar andra kristna den här sommaren så skulle jag vilja uppmuntra dig till att passa på att be. Se till att ni också möts i Jesu namn. Grillkvällar och kafferep och glassstunder i all ära. Men se också till att ni ber. För där ni samlas i Jesu namn, där är också Jesus. Han är mitt ibland er. Oavsett om det är i sommarstugan eller någon annanstans. Nu ber vi. Jesus, tack att vi får tillhöra din församling, Herre. Och att du har valt att arbeta genom dem, Herre. Tack Jesus att vi får vara dina händer och dina fötter på den här jorden, Herre. Hjälp oss att visa på din kärlek i de olika sammanhangen som vi hamnar i, Herre. Jesus, tack för församlingen, Herre. Tack för den här församlingen och tack för den församlingarna som de som tittar på tillhör, Herre. Tack att vi på olika sätt kan få belysa dig och din kärlek. Och hjälp oss att ta tag i det där som skaver, Herre. Det som ligger och gnager, Herre. Hjälp oss att ta tag i det. Inte gå runt problemet eller låta det liksom tro att tiden läker alla sår, Herre. Amen. Du vill försoning i våra liv, Herre. Tackar dig för det, Jesus. Amen. Thank you.
Brister själen ut i lovsångsljud. Och står det
brister själen ut till lovsångsljud. Tack gode Gud, tack gode Gud. Tack gode Gud, tack för din kärlek gentemot oss. Tack för din nåd, Herre. Tack för att vi i alla tider kan få komma till dig med allt som vi har, Herre. Vi ber för den här veckan som kommer. Vi ber att du ska komma med ditt ljus över de människor som befinner sig i mörker, Jesus. Vi ber att du ska stilla de stormar som finns och komma och bryta in i situationer som känns omöjliga, Jesus. Tack, Herre, för att ingenting är omöjligt för dig. Amen. Välkommen tillbaka till gudstjänst nästa söndag. Mer information om vad som händer i våran kyrka hittar du på vår hemsida www.sollentunapingst.se. Ha en välsignad vecka.